flipping, flipping, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss her. If you want sågen. Vart är den då? Alltså vi tappar till. Det kommer med den bakvägen. Ja. Hej. Hej. De hade sett oss. Jag trodde han skulle ringa och säga att nu bryter jag. Jag far hem. Jag far hem. Är du trött? Nej men nu är det bra. Jag har nog minus 5 nu alldeles nyss. Ja. Lagomt 2 timmars pass, fint var det. Första gången tror jag är här i år uppe på Vemdalsskal och åker. Så det var fint. Vad är det? Pastan här. Det var allvarligt. Det är det löjligaste jag varit med om. Han var in på den här parkeringen och lappade en bil. Vad säger jag? Det var roligt. Står det vem det är? Sök upp. Åh. Nej. Jag har fått en PB. Jajamän, kanonstart. Det var inte så jävla roligt längre att vara här uppe nu. Va? Ja. Det är aldrig. Nej men det är 3 timmar och så jag har P-skiva till det. Är det därför? Ja, det är för att jag inte hade någon P-skiva. Fan. Det är 3 timmar men. Vad jävla roligt, Sven. Va? Ja, vad fan roligt. Men du, har de lapp, måste jag lappa dem med? Det är ingen annan som har P-skiva här. Nej, men alla har väl P-skiva här? Nej, det är ju sämre ingen P-skiva. Jo. Välkommen till vloggen, hemske Sven. Tack så mycket. Idag var det bra. Ja, mycket bra. Idag är det mycket bra att vara ute. Ja. Det är klart det var fint igår, men då var det lite molnigt. Det blir ju... molnigt. Man blir inte självömkan när det är sånt här väder. Ja. Det är fint. Storhågna. Mm. Vi var på Vemdalsskal också. Ja, det har jag varit. Nämna. Du filmar ingen där. Nej. Det är fint. Jag var tvungen att stanna här för att kika lite på vädret. Ja. Åka vidare. Jag lade mig vrida handen i le för att filma mig själv. Ser det bra ut på... Gör det inte? Du måste ju höja, det ser ut som att filma in i näsan. Vänta, nu då? Det där är helt okej. Jag tänkte att folk ska få se mig, ja. I vloggen. Har du inte wide? Det vill de kanske inte. Nej, ska jag ha det? Ja, ta wide. Ja, jävlar vad coolt. Coolt, det var speciellt när du fick med kvisten en bit. Det har det varit. Jag har ju letat i den hela fjällen. Nej, ja, vi är klar med det här då. Ska vi hem och äta lite påskmat. Nej, inte påskmat. Men vi ska ha påskmiddag. Ska ätas. Det kan vi. Vad blir det för påskmiddag? Det blir smashed potatoes här. Med ja. Lite olja och vitlök. Och sen blir det lite ost och grejer på. Och sen blir det väl att grilla lite diverse kött. Här har vi grillskivor. Det är bra. Super. Undrar om vi inte ska flytta in den här köttbiten bara pyttelite bara. Ska vi göra? Så att den får lite... Oh jävlar. Ursäkta. Där. Så.
Nu. Grillmaster. Vi har mycket mer kött då. Ja, bara början. Ja, dags för första vändning. Säger de grillytan då? Ja, det var nästan lite våldsamt, men det var... Det är nog bra. Det är inte mitt kött, så jag bryr mig inte så mycket. Nej, men det blir nog bra det här, va? Mm. Tror du inte? Det är sparris, majs, oxfilé kanske. Nej, oxkött av slag, oxkotletter och innanlår på älg. Mm. Är det långt kvar, tror du? Hungrar? Ja. Bra nog. Nu ska vi käka mat. Pär och kött, mat och potatis. Mat och potatis? Är det matkött? Ja, matkött. Matet kött då. Ja. Det var både ko, eller ja, oxe. Vi har gris. Vi har skogens konung älgen. Vi har även lite vegetariska alternativ såsom majs och sparris. Kolla här då. Kolla där då. Lite OL. Nej, det var lite på väldan. Det ser bättre ut på kameran än i verkligheten. Det är huvudsaken. Ja, det är... Ska du ha alla de där bitarna? Ja. Ska jag ta den? Mm. Ta en tugga nu, ja. Lyft upp en bit. Nej, men det ser bra ut. Det är liksom lite over... Det är salt på det här, så. Ja. Salt. Salt. Mycket bra. Och sen har vi ju lite så här... Smärst. Potatismost och persilja och sådana. Ja, men det är mat och potatis. Alltihop. Hur mycket av det här kommer med i bloggen egentligen? Jo, men det här ska med. Allt ska med. Fem sekunder. Nej. Jag blir med jag. Flytta på det. Nej, Jens, du måste säga som alla så här mat-youtubers. Vadå? Och vi plejtar. Plejtar? Och vi plejtar. John, säg det. Och vi plejtar. Och vi plejtar. Och vi plejtar. Hoppa! Jag gör det då. Det blir jättefränt. Ja. Hopp! Ja, bra. Gör det. Ja, men kör då. Du är trött. Jag är jättetrött. Jo. Aj. Fick du åka där? Ja. Idag är det lördag. Vi var ute och åkte lite skidor här på kyrkspåret. Oj. Hes, ja. Ja, efter middagen där i torsdag så drog jag till Värmdalen på pub, så att man var där och sjöng lite grann, så att därför är jag lite hes. Ja, lördag idag så får vi se vad som händer för den i eftermiddag då. Nu börjar solen titta fram också, så det är trevligt. Men vi har ingenting planerat idag, så att... Vi tar dagen så som den kommer. Mm. Orkar man åka femman? Nej. Orkar jag ta mig runt femman? Nu? Ja, ska inte du åka lite till? Nej, för mig spelar ingen roll. Varmt, ja. Nå jävulst. Det är tungt då. Va? Det går tungt. Faktiskt. Här har vi en färdigbyggd snögrotta. Den kan vi låna. Det är perfekt. Vi har bara bilen där nere. Vi har varit ute och tränat lite grann. Så det var en fin skidtur. 2:35 var jag ute. Det var kanonväder, men det var gick tungt. Det gjorde det. Det är varmt nu. Jag tror inte kommer hålla sig så länge till om det är så här varmt, men får passa på så länge det går att åka.
egna bur. Lite mackor. Sen lite godis. Ta en sån, ja. Mm. Gack. Skål. Då börjar den här vloggen lida mot sitt slut, även påsken. Det är måndag dag, så att, det har varit trevligt faktiskt. Det har mestadels varit lugnt och skönt och lite skidåkning och fantastiskt väder. Så det har varit väldigt trevligt faktiskt. Så att, vi gör väl så att vi avslutar här, så syns vi nästa vecka i vanlig ordning. Och gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi då. Ha det bra, hej då!